Yeah.
Vamos!
Thank you.
Thank you.
våra nya Ultra! Tja, gänget. Yeah.
Jag ser på hur det är. Jag ser hela tjejen.
Come on.
är det så svårt att räkna? Jag har dalat som en dalat. Anders Nyberg. Det blir nypa han med. Thank you.
Jag har inte varit med.